Härligt, Nikolas! Bra, Jakob! Det är mål. Härligt, Nikolas! Bra, Jakob! Nu kommer han. Åh, den är snygg. Aj, aj, bra! Nikolas! Bara Arsland, där hade han inte varit kvar. Åh, titta. Ja, snygg. Bra. Bra, Nikolas. Kom igen, jobba, Alexander. Jobba, Alexander. Bra, Alexander. Det har Nikolas i målbolaget också. Alltså, finns det? Näta mittlinjen. Och mål. Bra, Axel! Bra, spela till där! Bra, Theo! Nu då. Passa fram. En gång till, jobba här! Jaga Love! Bra, Axel! Bra, snyggt! Vad var det? Femman? Bra. Man får gå träff så han sjunk ner lite bollen. Härligt, Nikolas! Nej! Nu kommer målet. Bra, Nikolas! Bra där! Bra, Henrik! Ska jag drömma alla som passar? Ja. Men, Åh, den läcker.